I den här videon ska vi titta på den nya editorn som slås på svenska Wikipedia för allihopa den 29 juli. Det är en enklare editor, lite grann som en ordbehandlare, och man behöver inte kunna någon kod. Så man trycker bara på redigera. Den talar om att jag inte är inloggad. Sen rättar jag ett stavfel här. Det stavas ett E. Och här är ett H för mycket. Och sen trycker jag bara på spara sidan och säger rättar stav fel. Och sparar. Så enkelt är det att redigera på Wikipedia idag.